There are 14 million people vulnerable to famine, suffering food shortages today. And 2 years from now, this figure will go up to 20 million people if we continue with the same policies. Ja, ni hörde rätt. Han sa 14 miljoner. 14 miljoner människor lever på svältgränsen i Etiopien. Varför? Det är för att finna svaret på den frågan som jag rest hit till det här landet som har blivit själva sinnebilden för matbrist, lidande och död. Jag hamnar i en myllrande fattigstad, Addis Abeba. Namnet betyder den nya blomman, men det finns ingen blomster likt över den här platsen. Och mitt i den brutala fattigdomen, beviset på de ständiga paradoxerna. Is there a new big famine coming in Ethiopia? During the current year we had a very very serious risk of famine. And so it's not just about what is coming, it's what we have been passing through. That's very big. My expectation is that unless we make a radical departure and radical change over the next 3 to 5 years, famine situation will be such that it will be impossible, no matter what we do in terms of emergency assistance. We will soon reach a stage where emergency assistance will be unable to cope with the problem. Mm. Right now, well, over the last 20 years, you've been very dependent on foreign aid. Are you happy about that? I'm ashamed about it. Etiopiens historia är våldsam och blodig. 1974 styrde landet in på en helt ny bana när den ömsom hyllade, ömsom hatade kejsaren Haile Selassie störtades i en militärkupp. Det var en hungerkatastrof som fick honom på fall. Och den nya militärregeringen lovade att en gång för alla utrota svälten, den etiopiska bondens ständige följeslagare. Men av löftena blev mest pompösa monument. Militärregeringen, ledd av överste Mengistu, formulerade en politik som kommer att bli känd som afrostalinism. Ett hårt centralstyre där all mark i landet förstatligades och mark delades ut till bönderna, de jordlösa bönderna. De fick mark i förhållande till hur många barn de hade och det ledde förstås till en våldsam befolkningsökning som fortfarande idag är ett gissel för Etiopien. Men trots det så ökade inte jordbruksproduktionen. Bönderna fortsatte vara fattiga. Och det politiska motståndet mot regeringen växte runt omkring Etiopien. I slutet av 1970-talet inledde så regeringen den kampanj som kom att bli känd som den röda terrorn. När tiotusentals inbillade eller verkliga regimkritiker fängslades, torterades och mördades. Det var då, under inbördeskriget, som jag besökte Etiopien första gången. Jag reste med gerillan i den hungerdrabbade nordliga provinsen Tigray. Militärregeringen försökte svälta ut gerillan och de bönder som bodde där. Nöden var skapad av människohand. Svälten var ett vapen i kriget. Jag glömmer aldrig kvinnorna som hackade fram frön ur marken, deras och deras barns enda mat. Gerillan under ledning av nuvarande premiärministern Meles segrade. Nu råder fred. Men varför svälter då Etiopien fortfarande? In the past the enemy was a government. Now the enemy is not some identifiable government, it is this sort of abstract in some sense but also very real in many other senses enemy, which is poverty. Så länge någon kan minnas har jordägandet varit det stora stridsäpplet i Etiopien. Landet har sett förmögna godsägare, en kommunistisk jordreform och nu ett jordägandesystem som av många pekas ut som orsaken till fortsatt matbrist.
All mark i Etiopien är statligt ägd, så bönderna kan varken köpa eller sälja mark. Och det här gör förstås att den enskilde bonden är väldigt ovillig att göra några investeringar överhuvudtaget i sitt jordbruk. Han vet aldrig när han blir av med marken, för jordomfördelning sker allt som oftast på grund av att trycket på jorden ökar, fler människor flyttar in till ett område, så mer jordbruksmark måste då frigöras för nya bönder som kommer till trakten. Så plötsligt så kan bonden då, som kanske har lagt ner massvis med arbete på sin jordlott, bara bli av med marken. This land system gives the state immense control over the peasant, and to change it would mean losing that control, and they don't want to lose that control. The land belongs to the state, and an estate official can come and tell a peasant, I will evict you from here because you don't own the land. So that gives them immense power. It is a power situation, it is a power issue. When you control a key resource, a resource that is essential to the livelihood of a person or a group of persons, you control power. Jag märker att även jag är fångad av stereotypen om den nödlidande Etiopien. Men det finns ingen lättbegriplig förklaring till varför ett fattigt land är fattigt. Hur många gånger har jag inte hört påståendet att svälten i Etiopien alltid beror på torka? Att torkan tycks vara permanent här. Och så breder grönskande blomsterklädda kullar ut sig framför mina ögon. En resa genom landet ger mig anledning att omvärdera allt jag tidigare hört om torkans Etiopien. När det regnar, då öppnar sig himlen. Vattnet forsar fram, förvandlar de torrsprukna dalgångarna till brusande floder. Och efter några timmar är spektaklet över. Vattnet rinner bort, ut över ett slättland där det avdunstar till ingen nytta för någon. Som om det aldrig hade funnits. Vad kan Etiopien erbjuda omvärlden? Inte särskilt mycket. Etiopien har blivit landet som vi tycker synd om, som vi skänker pengar till, som får vara föremål för vår välgörenhet. Etiopien har blivit en tiggarnation och hanteringen av nödmat har blivit en affärsverksamhet i sig som omsätter miljardbelopp. Här får jag bevittna hur det som skulle vara en hjälp till överlevnad i det långa loppet får rakt motsatt effekt. I vår iver att hjälpa de svältande etiopierna kramar vi sakta ihjäl dem. Den internationella nödhjälpen har räddat otaliga liv i Etiopien, men det kan naturligtvis inte fortsätta så här. Etiopien måste börja bygga upp en egen fungerande livsmedelsförsörjning. Och i det sammanhanget är nödhjälpen faktiskt ett hinder. Den utgör en prisdumpning av monumentala mått. Det är bönderna som är i majoritet i det här landet. De skulle behöva öka sina inkomster, sälja mer, producera mer. Men de kan inte konkurrera med den här gratismaten. Därför hålls de kvar i fattigdom och fortsatt beroende av nödhjälp. Det är en till synes helt olöslig ekvation. We have been seeing this situation in the past 10 years in Tigray. Farmers were producing, or there are some even some investors producing in tens of thousands of quintals. And then finally there is no one to buy it, and then they simply burn it. Are you saying that at the same time as people are starving here in East Tigray, people are burning food in West Tigray? Not this year. But in other years, when the situation in this area is average and people are normalized and there is not much drought in this, and then there is a lot of production in the other side, there is no one to purchase it, and then naturally the next harvest they don't produce and they don't plant. Only when there is no surplus in the country should we think of importing food aid. Some countries, I think, need to change their direction to make it possible for us to avoid the risk of food aid being dumped in the country
and depressing agricultural prices in the surplus area. USA är en av de största givarna till Etiopien och ingen ska behöva tveka om var den här maten kommer ifrån. Avsändaren framgår tydligt. Men det här är också ett exempel på hur egenintresset styr nödhjälpen. Den amerikanska jordbrukarlobbyn kräver att all mat som skänks till Afrika ska vara producerad i USA. Det gynnar de amerikanska odlarna men innebär naturligtvis ett enormt slöseri med pengar eftersom tunga säckar ska fraktas hela vägen över Atlanten hit till Etiopien. Why do you think the United States has this kind of policy? Well, it's government's policy, nobody knows it and you can't discuss it, but what they clearly say is that they have their own farmers who has got surplus and it is a government policy that they have to buy it from their farmers, not to enrich other farmers in other countries. But it would be a kind of development in itself to purchase the food here in Africa. Definitely, it is. Lösningen på Etiopiens problem har hittills stavats bistånd, bistånd och mera bistånd. Men det senaste decenniet har nya röster börjat höras bland forskare som sysslar med utvecklingsfrågor. Och en av de mest tongivande är den peruanske nationalekonomen Hernando de Soto. Han hävdar att även det fattigaste land har egna resurser som kan tas i bruk för att häva fattigdomen. Det är otidsenliga, diskriminerande lagar eller ännu oftare total avsaknad av lagar som paralyserar de fattiga ländernas ekonomier, säger de Soto. Den som startar med två tomma händer i ett fattigt land slutar oftast lika tomhänt. So the basic thesis of the book is that legal systems make the difference and the characteristic of all developing and former Soviet Union nations without exception is very bad legal systems. Premiärminister Meles har läst det så åt dem, men är reserverad. Property certification is a very important consideration. We agree with that argument and we are taking steps in that direction. But Hernando de Soto, he would certainly say that the land in Ethiopia is dead capital. It cannot be brought alive unless you give it to the peasants, unless you give them ownership of land. Ownership of land does not mean the right to alienate land. Det är det här Etiopiens regering säger sig frukta, att bönder som får äganderätt till mark ska sälja den genast och flytta in till slumstäderna och ligga samhället till last. En sån utveckling vill man inte ha. Will poor people who have paper now go out and spend it and lose everything? Well, I think that's underestimating poor people. I think poor people know how to defend themselves much more. I believe that you have to decide in your life just how much you're going to believe that poor people can defend themselves and how much you think that government is going to have to do it for them. The average land per farmer here is about half an hectare. That is about twice that of the average Chinese farm. The Chinese have fed themselves. There is no reason why we cannot do that if we improve productivity in the small-scale farms. But perhaps the land is more fertile in China than in Tigray, where it's very, very dry. Well, there may be problems of land fertility, but I think the most important difference between us and the Chinese is that they have managed their water resources very effectively. It's not the shortage of water in general. It's that we do not have the water harvesting and irrigation programs that the Chinese have. Water harvesting, att skörda vatten. Så kallas det numera med en fin term den urgamla konsten att gräva en brunn. Det märkliga är att det är först de senaste åren som bönderna i norra Etiopien mera systematiskt har börjat gräva brunnar i bevattningssyfte och dammar att samla regnvatten i. Maybe because the drought incidents were is not as such as it's now, and by now it is last year it was very serious drought
and the government have tried to see other alternatives rather than the rain fed. Det han säger är, med förlov sagt, rent nonsens. Torka i Tigray är sannoliken ingen nyhet, och de extremt allvarliga missväxtår som gång efter annan har lett till massvält har berott på att bönderna inte har haft någon beredskap för uteblivna regn. Jag hälsar på hemma hos Teklai Tesfai, som nyligen har grävt en brunn och nu får 2 skördar om året. Han bor i ett enkelt men samtidigt mycket vackert hus, vars inredning domineras av en bikupa. Inte merit. Och låt det samma när man tar. En liktar man det nu. Gemma liktar nu. Någon. በሁሌ በበጋይና በክረምት ስለ ሚጠጣ ውሃ ስለአለኝ አስፈላጊ የሆነ አትክልት ዘርቼ ጀነተር ቢያገኝ ኑሮ በጋይና በክረምት ጠጥቶ በቂ ነው። De flesta etiopiska bönder odlar bara för självhushåll. Det genererar inget nytt kapital, skapar ingen tillväxt. I think the important thing to be aware of when looking at issues of development is that most people in the world are entrepreneurial, whether they come from the former Soviet Union or they come from the Third World. That is to say that they know how to invent and create the source of livelihood. So whether you are going to Cairo or you're going to Lima or you're going to Manila in the Philippines, you will always see people on the street trying to make a deal with you. They're always trying to buy something, sell you something, or get a contract with you. That means people are entrepreneurial. The question one must ask is, why, if people all over the third world are entrepreneurial, why are they so poor? So the issue is, to me, no longer whether they want to invent their life, they want to trade in a market economy. They're obviously all trading in markets. The question is, why are they not prosperous? As opposed to, for example, Europeans or North Americans or Japanese, who also trade in markets and who are prosperous. Tiotusenkronorsfrågan alltså. Varför är de fattiga fattiga? Varför är köttindustrin så dåligt utvecklad i det här landet som är ett av de kotätaste i hela Afrika? Varför hittar jag inga exportinriktade konservfabriker och mejerier? I snabbköpet står nästan bara importerade matvaror på hyllorna, med ett undantag. Kaffe är Etiopiens i särklass största exportvara. Det är kaffet som ger landet dess exportinkomster. Men tyvärr så kan inte etiopierna själva sätta priset på kaffe. Och världsmarknadspriset på den här varan har sjunkit med 70% de senaste 4-5 åren. Det innebär naturligtvis en ekonomisk katastrof för de etiopiska kaffeodlande bönderna. Så varje gång vi svenskar sitter hemma och gläder oss åt sjunkande kaffepriser så innebär det i praktiken att den etiopiska kaffebonden får mindre mat på bordet. Så fungerar det. Det som har hänt under 90-talet är dels att man då har släppt ett system där man medvetet försökte hålla priset stabilt. Ett politisk styrning då på en internationell nivå. Många exportländer har blivit tvingade att öka sin export för att betala skulder. Och vilka sätt har man exporterat? Jo, det är råvaror, ofta är det kaffe. Så att produktionen har ökat väldigt kraftigt och vi har nya producentländerna. Det här har skapat en köparens marknad som gör att... Och i det här fallet är ju köparna stora internationella företag som har ett otroligt övertag när det gäller tillgång till information och annat. Och därför är det inte konstigt att se att de som förlorar idag, det är bonden längst ner i produktionskedjan. Och företaget som köper upp, de förlorar inte ett dugg, utan de vinner väldigt mycket och har mycket högre vinstmarginaler än många grannbranscher, så att säga. Går det då att utöva en egen solidaritetspolitik? Kan man själv stödja de etiopiska kaffeodlarna? Ja, mycket enkelt. Det köper rättvisemärkt kaffe. Det kaffet
kommer från bönder som får ett hyfsat betalt. Som har långsiktiga avtal som inte alls kläms lika hårt som de andra kaffeodlarna. Etiopiens kaffehandel är ett mycket typiskt exempel på hur ett fattigt land fastnar i ett hopplöst underläge gentemot rikare länder och mäktiga transnationella bolag. Med ett mer utvecklat, mer flexibelt jordbruk skulle Etiopien kunna styra om sin produktion, minska sitt beroende av det förlustbringande kaffet. Men det försvåras också av omvärldens jordbrukspolitik. De rika länderna i världen lägger ungefär 5 gånger så mycket pengar på jordbrukssubventioner som på u-hjälp. Med skattemedel dumpar vi priserna på våra jordbruksprodukter så att inga fattiga länder ska kunna konkurrera med oss på världsmarknaden. Sen delar vi ut lite bistånd som ett cyniskt plåster på såret. Det finns många hinder på vägen för den etiopiske bonden. En förlamande markpolitik, lynniga regn som man aldrig kan lita på. Och sen något som faktiskt är till stora delar självförvållat. En miljöförstöring av groteska mått. Stora delar av norra Etiopien är så förstörda av hänsynslös skogsavverkning med åtföljande erosion och jordflykt att de beskrivs som katastrofområden. Varje år beräknas 1 miljard ton ytjord blåsa bort och rinna bort med regnvattnet. Kassahun Gebremichael, som är ansvarig för ett skogsplanteringsprojekt, är djupt frustrerad över den omöjliga kampen mot skogsskövlingen. So it means that with the growing pressure on the land, even more trees will disappear in the future. That is definitely. Regeringens kritiker hävdar att även miljöförstöringen har sin rot i jordägarförhållandena. Part of the reason is because of the immense population pressure on the land. And part of the reason also is because of the land system that I talked about. Because the system does not give security, people don't invest in it. They don't plant trees, they don't cover it with vegetation. They simply farm it, they simply, as it were, mine the land. And therefore, a combination of this and high population pressure has meant that, has caused this immense environmental crisis. Elections are not free and fair. There are many people who lose life and limb due to the actions of government personnel. Well, there are many people who disappear and whose whereabouts is not known. There are many people who go to prisons, and so you can conclude from this whether Ethiopia is a democratic country or not. How do you think the international community should react when they see that the government is abusing human rights? Well, the Western powers do have a role to play in this, because the Western powers have been supporting the government in many ways, including supporting it by giving it the necessary funds to run the government, to run the development activities. Vad var det nu Hernando de Soto sa om rättssystem i fattiga länder? The characteristic of all developing and former Soviet Union nations, without exception, is very bad legal systems. Hur länge ska Etiopien vara en bidragstagande tiggarnation? Varför kan inte regeringen mobilisera samma styrka i kriget mot fattigdomen som i kriget mot broderlandet Eritrea?
Slutsatsen kan bara bli en. Den etiopiska matbristen och fattigdomen är fortfarande skapad av människohand och kan alltså avhjälpas. Men för det krävs hårt arbete, politiskt mod och kanske en ny attityd från den omvärld som säger sig vilja hjälpa Etiopien.